Ekvationer. Nu ska jag visa hur man löser ekvationer med hjälp av någonting som kallas fingermetoden. Vi tar en ekvation. 8x plus 14 är lika med 70. Det första man måste veta det är att det finns ett räknesätt mellan 8 och x. Det räknesättet är multiplikation, alltså 8 gånger x. Den där lilla punkten som symboliserar multiplikation eller gånger, den orkar man inte skriva ut. Så man, oftast så skriver man då 8x. Fingermetoden betyder att man täcker över den där termen som innehåller x. Här får då en röd ruta symbolisera mitt finger. Och så tänker man efter, vad ska det stå under den här röda rutan nu? Och vänta, någonting plus 14 ska vara lika med 70. Då måste det där som ska stå under den röda rutan måste vara 14 mindre än 70. Alltså den röda rutan måste symbolisera 56. Men från början stod det inte röd ruta utan det stod 8x. Vi kollar. Ja, det gjorde det. Det stod 8x. Då måste alltså de där 8x:en vara lika med 56. Och kan man nu sina gångertabeller så vet man att 8 gånger 7 är 56. Alltså måste x vara 7 för att 8 gånger 7 är 56.